Idag mår jag bra, jag förs framåt av kraftiga vindar. Svensson är onside, väldigt ensam till en början. Svensson för Hammarby, Svensson i mål! Det är 3-1 Bajen. Och då ska det här vara avgjort. Viljensats ifrån Sander Svensson, som springer ifrån en högt liggande backlinje i Akropolis och bombar in sitt första Bajenmål. Tidigare Molde-spelaren gör så här. Han har alltså inte vinkat för offside. Svensson kommer loss. Det är inte så mycket till passningsalternativ av att skjuta själv. Det var ett helt riktigt val med tanke på det avslut. Han bjuder Hammarby-supportarna på här. 3-1 Hammarby. Tankovic släpper ut. Svensson, öppet skottläge! I mål! Sander Svensson har presenterat sig som målskytt för Hammarby. Det är 2-0 till gästerna. 10 minuter in i den här andra halvleken. Oj, så ren han blev, Svensson. Frispelad av den andra anfallaren. Nyförvärvet, även han, Mohamed Tankovic. Ja, det är ju slarvigt försvarsspel, menar jag här. Först kliver Heinz Eich fram här. Lämnar bort en hel yta. Och man tappar bort Svensson egentligen. Det där, vad kliver du fram där för, Heinz Eich? Tackar vi för, säger Tankovic, och lägger den bra. Det är sen lugnt och behärskat avslut. Lägger bollen till rätta och sen prickar dit den mellan benen på Oskar Jansson. Hamad. Sävarsson nu. Sävarsson kommer runt. Sävarsson med ett passning till Sander Svensson. Och på returen går bollen i mål. Hammarby har vänt. Och Sander Svensson gör 2-1. Och läktarna kokar här i Stockholm. Ja, och Lasse Lagerbäck är nöjd där. Återtränare Kennedy Kjellgren här på Tele2, som är regissören bakom. Han kommer ut i ficka och hittar Hamad, som ser en Sävarsson i djupled. Och sen dyker Svensson upp där inne på två gånger om här på returslaren in bollen. Vackert förarbete hela vägen och bra fart där på Sävarsson, som hittar centernat bakåt en gång. John, inlägget här, och Sander Svensson gör 2-0. Och Hammarby har startat matchen på ett fantastiskt bra sätt. Och Sander Svensson gör sitt tredje mål och nickar in ledningen för Bajen till 2-0. Ja, det är Sävarsson igen som ligger bakom det här målet med det fina inspelet. Sex minuter kvar nu bara. Samtidigt som Sander Svensson skjuter i mål! Då är det 3-3. Och Sander Svensson gör två mål i matchen. Liksom Skådram och Holly. Ja, den här killen kommer att bli viktig för Hammarby. Nästa säsong har han fått vara här och känna på hetluften sedan sommaren. Och jag tycker att han går från klarhet till klarhet. Sander Svensson vänder bort Kim Skoglund, som halkar till, och då kan han placera in bollen fram till 3-3. Så kommer inlägget in mot Svensson, som utjämnar till 1-1. Ja, det är ett väldigt fint inlägg, och det är Svensson som skarvar den där mot bortre stolpen. Ett ljuvligt avslut. Han är i stor form och han gör sitt femte mål sedan ankomsten till Hammarby. Ett Hammarby som har blivit bättre och bättre i den här första halvleken, och till slut så kom det. Ja, precis. Helt rätt. De har växt in. Och här ser vi också inlägget från en helt annan position. Den går bakom backlinjen. Mycket svårare att försvara sig mot. Och man behöver inte vara längst om timingen är perfekt. Riktigt bra inlägg och mycket, mycket vackert avslut av Svensson. Här då, Svensson. Har med sig Hamad där inne. Tankovic är fri. Svensson avslutar själv och gör 2-1 för Hammarby.
spelare i form. Ingen underdrift. Sander Svensson, 2 mål senast. Han gör det igen. Och nu har han gjort 6 mål i Hammarby-tröjan. Bayern har vänt och kan vinna här för första gången på länge. Mycket tack vare Sander Svensson. Ja, helt klart. Ett lurigt avslut. Giffarna är mycket irriterade på domaren här eftersom de tycker det är en handsituation ute vid linjen här tidigt. Sedan nickas bollen på armen på Smarrason, va? Och så stannar man upp lite. Och sen så är det här som sagt ett väldigt lurigt avslut på första, även om Narin var beredd på att täcka första stolpen där. Det är svårt. Det nickas från väldigt kort avstånd upp på handen. In mot Assad som lyfter in den och det är farligt. Och Sander Svensson gör mål. Lite turligt men påpassligt av Sander Svensson. Jag har väntat så länge på just